Hej och välkomna till Grow Gothenburg-vloggen. Jag heter Jonathan och jag är arkitekt och matsystemdesigner som bland annat jobbar med Grow Gothenburg-plattformen då. Och vi har lite spännande nyheter för er. Vi har nämligen en workshop nu på onsdag om drygt 1,5 vecka. Där vi kommer att ge lite tips och råd kring att designa och realisera din drömträdgård. Och vi riktar oss lite speciellt just mot villaägare och folk som har trädgård men som kanske inte hinner eller orkar eller själva har passionen och intresset att realisera de här trädgårdsdrömmarna. Så vi kommer prata lite om trädgårdsdelning idag. Och också på workshopen den 31 oktober. Så ni är varmt välkomna att checka det nere i beskrivningen till denna videon. Så hittar ni länk till det eventet. Och det är helt gratis att delta som en del av Sharing City Göteborg-projektet då. Så det här med att dela trädgård, det är ju faktiskt en ganska spännande lösning vad gäller den här utmaningen att då nå sin trädgårdsdröm. Många drömmer kanske om att ha en odling där man kan, en liten grönsaksodling här, typ som den här, kanske på 100 eller 60 kvadrat är det väl effektiva odlingsytor där man kan odla lite på grönsaker och sallad och örter och grejer till husbehov. Och nu är det sent på säsongen. Jag har rucola här som jag tänkte skörda idag och lite annan god sallad. Så jag tänkte vi skulle göra det, och samtidigt så tänkte jag berätta lite då om mina 3 bästa tips för er som vill börja odla själva men som kanske redan jobbar heltid. Jag är ju själv i den här situationen att jag jobbar heltid, och jag vet det finns ju jättespännande andra trädgårdspersonligheter som Sara Bäckman, som ni säkert känner till, som också har odlat en del och försökt bli en del självförsörjande fastän hon jobbar heltid med något annat. Så det går verkligen, och jag skulle vilja ge er 3 tips. Och det första tipset, det är att sätta upp mål för varför ni vill odla. Det kanske inte alltid har med självförsörjning att göra, utan det kanske kan vara lite kopplat till att ni tycker om den här terapeutiska delen med odlingen. Jag ska se om jag kan hitta min sax här, så tänkte jag att jag skulle plocka lite sallad samtidigt som vi pratar. Det här, man ska kalla det terapeutiska delen av odlingen, är ju väldigt spännande tycker jag. Det är ju en stor del till varför jag odlar. Och sen vill jag ju också ha en del skörd. Jag vill ju kunna odla en hel del av min egen sallad. För jag tycker det är lite tråkigt att man bara kan hitta italiensk och spansk sallad eller rucola i det här fallet då, på matbutikerna eller i matbutikerna. Och det är faktiskt ganska enkelt att odla sin egen sallad. Det kräver ju lite jobb då. Om man inte har den tiden eller intresset, så kan man ju låta någon annan då etablera en odling i sin egen trädgård. Och det är just det vi kommer prata om på trädgårdsdelnings- och trädgårdsdesign-workshopen då, den 31. Så där kommer vi visa en liten film från några odlare, eller en trädgårdsägare snarare, som har delat sin trädgård med 2 odlare. Så vi kommer visa en liten intervju där. Och så får ni ta del av deras historia och de värden som de såg med att dela trädgård. Det är ju faktiskt ett stort tips vad gäller det här med att kunna odla en del av sin egen mat eller hinna med den här trädgårdsdrömmen. Så är ju det är dels att man ska veta varför man gör det, och sen så avsätta den här tiden. Men om man inte har så mycket tid att avsätta, som i mitt fall, så handlar det kanske mest om någon dag i veckan på helgen. Då är det ganska skönt att
kunna ha andra som man kan dela den här trädgården med. Så man kan då hjälpas åt och skörda, vattna, ta hand om trädgården helt enkelt tillsammans. Så det är precis det som trädgårdsdelning handlar om. Och det kan faktiskt också vara så att man inte är intresserad överhuvudtaget av att odla. Men tycker att det är fint om någon annan kan använda trädgården, så man kanske ändå bara spenderar tid och pengar på att klippa gräset eller något annat. Så kan man se andra värden där, som man kan producera lite mat. Så slå ett slag för trädgårdsdesign-workshopen på den 31 i 10:e där. Kommer ni få lite mer konkreta tips från oss arkitekter som håller på med trädgårdsdesign och designa olika odlingar runt omkring i stan. Så får ni hemskt gärna spana in. Och anmälningarna stänger nästa fredag, så det är ungefär en vecka kvar. Och tills dess så får ni ha det så bra och njuta av eran sallad. Så ses vi snart i en odling nära dig. Tack så mycket.